Simskandoris här med Magins Rike. I förra avsnittet var ju Wanda i Magins Rike och blev påhoppad av random simmar som bara ville slå ner henne men hon vann de här slagsmålen tack och lov men jag vet inte riktigt vad det handlar om. Vi får väl se om jag kanske kan lista ut det i det här avsnittet vad det är som händer. Men vi får se, vi får se. Hon flytte, flydde hem i alla fall så hon kommer nog precis hem här. Så nu är vi hemma. Ingen kan hoppa på oss och börja slåss med oss. Eh, vi ska fylla... Åh, oh, vi har inga pengar. På något sätt så måste jag ju skaffa mig pengar på ett eh, sätt som känns okej. Okay. Eh, jag har ju hur mycket grödor som helst. Eh, det känns som att... Alltså jag vill egentligen inte offra dem. Nu har de slutat väcka eller har de det? Nej, det har de inte. Det är fortfarande höst i en vecka till, så vi hinner plocka på oss mer eh, såna höstgrödor. Jag får se, vart, vart har vi kalendern? Där. där. Jag var ju på den nyss. Eh, nej! Okej, okay, vi har eh, bara knappt en vecka kvar. Eh, men vi skulle kunna sälja Alma and eh, Det känns inte helt rätt, men samtidigt... Så... Jag kan inte bestämma mig. Eh, om vi skulle ta eh, och kolla hur mycket en sån här, ett sånt bord kostar som man kan sälja saker ifrån. Mm. Var har vi det då? Här har vi gatubutiken Kom och köp som kostar 400 simdaler som kommer med eh, Stadsliv och så har vi också jag vet inte riktigt vart den går att hitta. Nu har jag alla, alla grejer, alla prylar som går att se. Jag tror inte att den fanns under bänkytor, nej. Aktiviteter och färdigheter kanske. Ja. Där finns de. Då, då kan vi ta bort den markören och så ska vi se. Jag tittade igenom den här listan nyss och jag såg ingenting av de, de här försäljningssakerna. Men jag, här har vi den. Salvadorianskt hantverksvarubord, det kostar bara 300, så det är lite billigare. Och det passar lite bättre med det temat. Det ser lite mer så här häxigt ut med alla dukar och sånt på. Så vi köper nog den. och och så, men jag måste ju sälja av saker. Vi kanske ska ta och sälja de här tomtarna för att eh, jag vill inte ha dem. Eh, och då har vi nästa råd. Vi behöver åtta simdaler till. Så vi kan sälja några så här, grödor, eh, mandragoras eller eh, vändelrot kanske. Jag vet inte, vi säljer eh, några stycken i alla fall här. Så att vi kan börja sälja av eh, annat eller saker på eh, ett mer autentiskt sätt. Så att det känns okej. Okay. Eh, så där, så vi tar och köper det här bordet då. Eh, den fanns under aktiviteter och färdigheter fast vi var i fel katalog där. Eh, så mm, aktiviteter och färdigheter. Eh, får vi se, vart var den nu då? Mm. Den var inte så långt ner. Jag har scrollat för långt ner tror jag. Det finns så mycket saker. <laughs> det är svårt att hålla reda på allt. Där har vi den! Vilken färg ska vi ha? Den här ser kanske bäst ut till det här temat. Eller ska vi ha en sån här naturlig, naturfärgade dukar? Jag vet inte. Om det skulle vara dagtid och så tar vi bort de här rutorna. Och kollar vilket som skulle passa bäst här. Um, alltså den får inte ens plats någonstans, vi kan ha den här. <laughs> uh, jag vet inte vilken jag tycker bäst om faktiskt, antingen den eller den uh, mörka den här. Jag tror jag gillar den bättre, den ser lite mer så här magisk Jag vet inte varför men jag tänker på så här typ uh, spår gummor eller någonting av den här. Men jag vill inte ha den här. Jag skulle vilja ha den typ precis vid ingången, men den får inte plats där på grund av alla de här stenarna. Jag får väl flytta på dem lite grann. Jag vet inte om den är funktionell där, men det gick åtminstone att placera den där så jag hoppas att det går att använda den. Men jag tänker också att ibland kanske vi tar med oss den, för man kan lägga den i katalogen. och Så kan man ta med sig den och placera ut i världen och vi kanske kan ta med den till det här magiska riket och sälja av saker där istället. Det kan ju vara en bra idé. Så nu ska hon äta istället för att äta upp resterna som hon har lämnat här så så tog hon en hel, helt ny måltid, det får hon väl göra. Och nu har vi bara en simdal och vi har ingen mat till katten. Så vi behöver egentligen sälja någonting nu på en gång, så vi kan ju testa den här, det här bordet då. Om vi tar och säljer, vad ska vi sälja då? Jag vet inte, det, det känns som att inget är värt att sälja för att vi behöver allting till alla våra elixirer. Men den här kan vi i alla fall sälja lätt. Och Kanske ska vi sälja den här också, skattkartan. Och här har vi en till grej som vi kan sälja. Ja, vi säljer skattkartan också. Så där. Och Resten kanske jag behöver. Jag vet inte. Vi får avla grodor också. Jag glömmer av det hela tiden. Så, där. så vi tar och fyller på bordet och så ska vi Uh, bemanna bordet. Jag tror inte att jag ska ha något prispåslag för att det, det blir lite för lätt att skaffa sig pengar på en gång. Eller, I så fall har vi en på prispåslag bara. Uh, bemanna bordet. Uh, aha, hon äter, hon kan inte göra det medan hon äter. Ät, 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 ät. ät. Fast du är inte ens hungrig längre. Uh, så so. Så nu ska hon bemanna bordet och så kan vi ställa till med Pris garageloppis. Prispåslag vi kan väl ha typ på 25 bara. Och så ska vi starta garageloppis. Och vad säger Vlad? Hallå där, jag vill bara hälsa dig välkommen till kvarteret tror jag. Någonting och blaha blaha. Din nacke ser jättegod ut för att det, hon ser ut att ha och blod eller något sånt där. Men vi får väl hoppas att någon granne vill komma här och köpa mina prylar då så att vi kan äh, mata katten. Det är därför jag gör det här. Åh oh, nej! Judith Ward inne i mitt badrum och speglar sig själv. Jag glömde att jag måste låsa dörren så att inte äh, så att inte folk går in där. Lås. Nej, nej, Vlad gå inte in. Äh, han gick inte in. Han bara knackar på. Nu ska vi se. Lås dörr för alla utom medlemmar, sådär, så ingen kan gå in där. Jag behöver verk verkligen ha vitlök så att vi inte får problem med massa vampyrer nu också. De kommer alltid Jag ska smaka på mina simmar. Åh, oh, Simeon! Min första kund! Tack, tack! Min läromästare, Judith, var alldeles för fin för att köpa någonting av mig. Hon vill inte heller köpa någonting, Nej. Men är det Viktor Fäng? Ja det är det. Viktor Fäng vill kanske köpa något Jag brukar alltid köpa saker av mig, mina simmar. Nej, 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 nej. du ska ju bemanna bordet så att vi får in lite mer simdaler. 26 simdaler räcker inte långt vet du. Vad synd att inte elixiren hade fått något värde ändå. Jag, som, jag, det, det gav mig såna falska förhoppningar. Nu blev Vlad sur på mig. All, ingen tycker om Vlad nu. Oj, hundra syndaler fick vi för en eh, Eh, sån här Sims-trofé. Eh, vill du köpa den här eh, sista Sims-trofén? Vlad, du kan väl köpa den? Nej, han är trött på dag eller på natten. Jag trodde att de sov på dagen och var uppe på nätterna, men nej, tydligen inte. Vi är i alla fall fortfarande självsäkra efter slagsmålet. Vi har en sak kvar att sälja. Kom igen, eh, köp den bara. Köp den, kom igen. Köp den, köp den, köp den. Köp den. Eh, sluta småprata med mig. Eh, bara... Är du en magiker? Eftersom vi kan prata om sådana här saker med honom. Jag vet inte. Tydligen är det så. Eller eh, kan vi göra det med alla? Jag vet inte. Eller så är alla magiker nu för tiden. Jag vet inte. Leverera, sälja snack, gör det. Så kanske vi kan få sålt det där. Nej. Han kommer inte att prata med mig om massa annat, men när jag försöker få honom att köpa någonting, nej, då duger det inte. Kom igen, jag vill bara sälja den. Starta garageloppis igen. Nej, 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 kom och bemanna bordet. Eh, och Simeon är här igen. Han kanske vill köpa den igen. Eh, vi är vi så goda vänner att eh, umgängesmätaren är helt full? Vad häftigt! Eh, tack! tack. Var det Simeon som köpte den igen? Jag tror det. Eh, Okej, okay. eh, så nu kan vi stänga... Eh, kan vi stänga? Kan vi avbryta den? Ja, det kan vi. Bra. Lägg den här, eller den kan få stå där på backen. Nu kan vi i alla fall mata katten. Fyll på och ropa på katten för att äta. Och sen så ska vi äntligen få sova. Stackars, stackars Wanda. Och vi kan, när vi vaknar så kan vi kanske prova det här magiska tricket som vi har lärt oss. Kasta vår första besvärjelse. Förhoppningsvis går det bra. Det kan ju faktiskt gå illa också. Oj, vi hade räkningar också. Oj, oj. Nu är de här andarna här så jag vill kommunicera med dem innan de försvinner. Så att vi får lite extra hjälp av dem. Vi kanske kan vi har ju så här behovslixirer och sånt men jag vill ändå prova den här besvärjelsen, Skrubbelito på mig själv. Ska vi se hur den funkar om vi blir rena. Hon ska gå ut. Vad gör den tydligen? Skrubbelito, skrubba dig ren. Nu är hon ren! Wow! Okej. Okay. Perfekt! Jättebra grejer. Här har vi ju faktiskt fått brev. Hämta posten! Det kanske bara är räkningar i och för sig. Men <laughs> de sa att vi skulle få lite brev i brevlådan, eller prylar i brevlådan, så vi ska se om vi kanske fick något mer. Ja, Vad har vi fått för någonting? En i träkvast, 150 simdaler var den värd. Och en ugglans bjäreklot. Oh. Så vi har en ugglebjära och den kanske vi ska... Jag vet inte, jag kan ju binda den till min sim. Jag vet inte om man kan ha flera bjäror eller om man bara kan ha en. Men den är ju också fin som dekoration så här. Så jag vet inte vad vi ska göra med den. Kan vi ställa den där när det var fullt där, det är fullt där. Så det finns liksom ingenstans riktigt där den får plats heller. Jag vill inte ha den vid diskbänken så här. Ja, men den får vara där för att vi har ingen annanstans att ha den för tillfället. Så den får stå där och så ska vi avla grodor kanske så där. <laughs> Och Kvasten, mm. kan vi göra något mer än binda den? Nej, eh, ska vi... jag vet inte om vi ska binda den eller vad vi ska göra med den. Vi väntar lite grann med det. Eh, eh, vi har massor behov som behöver uppfyllas men det kan vi fixa till med hjälp av den här elixiret eftersom vi inte kan sälja något av det. Eh, så om vi tar och dricker en sån. Drick den då. Så kommer hon må bra. Ja, nu mår hon alldeles perfekt. Okej, okay, då så. Vi ska ta... Aha, här ser man den här. Alltså, det har inte kommit någon bra... Har vi en förbannelse? Aha, det är därför folk slåss med mig! Aha! Uh -huh. Men jag vet inte vad det här laddning. Jag trodde att den var tvungen att vara full och att den liksom blir lägre ju mer magi man använder. Men det verkar ju vara tvärtom, att den fylls på när jag använder magi. Jag fattar inte riktigt hur det här funkar. Okej. Okay? Hon motiverade fientlighetens förbannelse. Av någon anledning vill alla bara vara elaka mot dig och till och med börja slåss. Huh. Ja, det förklarar ju faktiskt en del då. Eh, vi kanske ska lägga till lite grejer i Instagram-historien, bara för att eh, vi kanske någon ja. gång kan bli lite berömda, jag vet inte. <laughs> eh, och så hade vi faktiskt den här kvasten och vi behöver eh, kika på den. Har det kommit någon ny musik förresten? Vi ska se. Eh, lyssna på eh, alternativ, electronica, inget text än i alla fall, kuslig. Nej. New Age? Nä. Jag tror inte att det finns någon ny musik här, men det gör ingenting. Eh, magi. Eh, öppna lixer, och besvärjelsebok, dricka elixir, Skrubbelito, utöva magi. Använd alltid kvastar. Den här kontrollen styr, styr om din sim ska välja sin favoritkvast automatiskt eller inte. Eh, kan man ställa in en favoritkvast alltså? Jag vet inte. Eh, utöva magi, öva på busig, öva på otämd magi, öva på praktisk magi. Hm. Oh, det är så mycket att gå igenom här. Eh, ehm. Jag vill ju testa kvasten. Jag vill ju se hur det ser ut, men det känns som att det inte riktigt är rätt läge här. Jag behöver pausa lite så jag vet vad jag håller på med. Vi går in i besvärjarfördelar, eller in i den här boken. Och så ska vi läsa om den andra besvärjelsen som vi har lärt oss. Håll dina växter friska och insektsfria. Och jag trodde att det var lite bättre än så. Jag vet inte. Det kanske är jättebra. Wow! Det har kommit massa blommor i alla fall. Vi tar och skördar allt. Det känns som att vi börjar få väldigt, väldigt mycket grödor. Men samtidigt, de slutar ju växa under olika årstider. Och sen har vi liksom inte tillgång till dem sen, så de kan ju gå åt ifall vi behöver ha dem i olika elixir och så. Så det är bra att samla på dem. Eh. Magi. Den här plantan behöver inte skötas om. Okej, okay. så det är när de har fått typ ohyra de här växterna som man kan göra den. Eh, en bekant berättade hur mycket han förraktar dig. Försök att vara lite trevligare. Det kan gå fort för om man blir illa omtyckt. Men jag är faktiskt. Eh, jag har en förbannelse. Eh. Det går att upphäva förbannelser på något sätt men jag kommer inte ihåg hur. Vi ska se, vi ska se. Mm. Kan det vara praktisk magi? Repario, skrubbelito, um. um. hemfärdighet? nej. Nah. Um. Eländig verifi verifiering. Det lär ju inte vara busig magi. Det kändes inte rätt. Eh, Otämjd oh, magi. Vad är det då? Eh, alltså det är ju så svårt att veta. Här! Förbannes... Ja, men, nej. Det måste ha varit ett elixir. Eller? Vänta lite här. Eh, Lyckoelixir. Här, förbannelsehävningens elixir. Det är den jag skulle behöva lära mig. Oh. Okej, okay, men om vi tar över oss på elixir. Eller ska vi tillverka elixir? Um. Vi övar, vi experimenterar så att vi kanske kan lära oss uh, nya recept. Och vi borde fråga Simeon, eller vad det var han hette, uh, efter uh, elixirrecept. Och här har vi faktiskt en sån här sten som vi kan gräva upp också för, för att kanske hitta turkos. Gå och gör det på en gång, jag vill inte gå miste om det, för rätt som det är så försvinner de ur världen de här uh, föremålen. Jag har varit ute efter turkos så att vi kan skaffa oss det här andra elixiret. Var det lyckoelixir som krävde turkos, tror jag? Så kan vi gå och experimentera igen efter det. Ynkium huh. fick vi. Åh nej, katten! Katten står och klöser på mina möbler. Läxa upp för att ha klöst. Vi tycker inte om att du gör så. Nej, nej. Åh, vi måste köpa ett katträd. Oh, alltså jag måste komma på vad, det, vad jag ska sälja också. Jag skulle vilja ha en butik istället. Det är mycket enklare att uh, sälja saker för ur en butik. Uh, jag skulle kunna sälja det här stället och ha det som en butik istället. Hmm. För jag har inte råd att köpa ett, en hel tomt och börja med en butik. Det är lättare att sälja saker i en butik än på det, här, på det här bordet för att här måste jag vakta bordet hela tiden. Det behöver man inte göra i butik. Mm. Så jag har jättemycket citroner och så här vändelrötter och grejer. Men vad är en sån värd? Typ tre simdaler. Så om vi skulle sälja dem en och en så får vi typ ingenting för det. Så det är liksom inga bra affärer direkt. Det är väldigt svårt att få det att gå runt på det sättet. De är i alla fall värda sex Zimdaler men det är typ ingenting det är heller att sälja en och en styckvis. Mm. Hur ska vi skaffa Zimdaler i det här spelet? Jag vet inte. Jag måste komma på någonting alltså. Jag vet inte. Jag vet verkligen inte. Vad gör jag här inne nu? Jag vet inte ens. Jag kommer inte ihåg, men vi fyller kattskålen i alla fall. Eh, vad var det jag sa att jag skulle göra? Jag har ingen aning. Jag skulle göra någonting, men vad? Jo, jag skulle ju skälla på katten. Så var det. Eh, läxa upp. Men det kanske jag redan gjorde, hoppas jag. Eh, vi behöver köpa en kattklösträd. Så var det. Det var därifrån jag började prata om att jag behöver ha pengar och så nämnde jag aldrig kattklösträd. Eh, jag där? Jag tänkte att det här var ett klösträd för katter. Husdjur, klösträd och så köper vi den här billigaste fast den kommer gå sönder på en gång. Den här kanske vi kan köpa förresten för den ser lite roligare ut och är lite dyrare också. Det är ju jättebra att den är för dyr för mig att ha råd med. Men <laughs> om vi ställer den här under trädet så kanske katten kan klösa på den. Förhoppningsvis kan vi typ uppmuntra katten till att göra det. nej det kan vi inte, men vi får väl hoppas på att hon eller han fattar äh, saken ändå. Nej, ta inte vatten! Hon ska hela tiden ta vatten. Äh, behöver vi göra någonting med trädgården? Nej. Då går vi ut och åker kvast. Jag ska lära mig. Äh, kan man typ vad kan man göra med kvasten? Var är kvasten nu? Ja, ah, det blir så fullt i katalogen när man har typ allt det här. Eh, kan vi lägga boken åtminstone i bokhyllan där? Oh, mm. Alltså, jag vet inte. Vart, uh, hur, hur ska jag få ordning på det här? Jag vill inte ha allt det här i katalogen, men jag vill inte lägga ifrån mig det heller. <laughs> eh, elixiren kanske jag skulle kunna ha som prydnad, prydnader lite här och var. Det ser ju lite mer häxhemmigt ut eller så. <laughs> häxhemmigt. Eh, så vi har en elixir där så kanske. Eh, vi, vi, har, vi har inte så några hyllor att ställa saker på, ingenting. Ah, ja. eh, vi kanske kan ha en här på bordet. Nej, det kan vi inte. Eh, Okej. Okay. Var är kvasten? Där. Använd alltid kvastar, namnge, välj knotig träkvast som favoritkvast. Eh, alltså, vi namnger den i alla fall. Den får heta Hilda. För att det var det första jag tänkte, jag vet inte varför. <laughs> Okej, så ska vi åka med kvasten. Kan vi lägga den... Hilda är min favoritkvast eftersom jag har en kvast och ingen annan som kan slå den. <laughs> eh, jag kan inte säga åt henne att flyga hit på kvasten. Eh, använd alltid, men kan väl... Alltså måste jag liksom... Vad händer om jag bara säger åt henne att gå dit? Hon kommer inte att använda kvasten. Okej. Okay. Så... alltså. Jag vill inte att hon alltid ska använda kvastar, men jag vill att hon lite då och då ska använda kvasten. Hur, hur får man till det? Kan man, ska man klicka lite längre bort kanske? Flyg hit! Ja! Så man måste ta en lite längre sträcka för att det ska funka. Jag vill se hur det ser ut. Jag kommer ta... Nej, men vad gör du nu? Jag kommer ta en screenshot på det här så jag måste pausa innan hon flyger iväg. Jag vet inte hur det ser ut när hon flyger iväg. Jag har inte sett det här, men oh, vad roligt! Så nu ska vi se hur det ser ut när hon flyger iväg. då. Sätter igång ljudet. Oh. Där blev det ju en mycket bättre bild. Förlåt för att jag förstörde den här animationen men jag måste, jag måste ha bild på detta. Så förlåt för avbrottet. Oj, där flög hon iväg. Jag vet inte vart hon tog vägen. Vi behöver följa henne. Vart är hon? Så där. Jag vet inte, vi hann inte se hur hon laddade. Det gick väldigt snabbt. Den animationen är jättesnabb så man hinner ju inte se. Vad gör hon? Jag trodde att hon skulle sköda den av sig själv. Va? Magi! Den här plantan behöver inte skötas om. Ah, okay. Jag trodde att man kunde göra någon extra interaktion på eh, så här vilda plantor, men så var det inte. Okej. Okay, vi... Jag vet inte vad vi håller på med. Just det, jag skulle bara testa kvasten. Det är det vi håller på med. Håller på med. Jag kan inte ens prata längre. Okay. Jag vet inte. Finns det något roligt här överhuvudtaget att göra just nu? Inte direkt. Jag vill ha en butik. Det vill jag faktiskt ha. Jag vill att elixir ska gå att sälja för pengar. Det skulle ge mig så mycket mer att göra alltså för att avancera och få lite pengar och kunna bygga ut och köpa en ny tomt och allt sånt där. Göra det jag har tänkt att jag ska göra i det här, den här Let's Play, men vi får ha lite tålamod med det. Finns det några nya fiskare finns det ju helt säkert. Det finns alltid nya fiskar. Vi kan faktiskt ta reda på det. Men just det, det var det här också. Vi skulle titta på ambitioner alltså mina tankar de bara flyger från en sak till en annan. Förlåt för att jag är så ostrukturerad. Allt nytt och jag är så här. Uh, uh, jag måste göra det och det och det och det. Okej, okay. så bubblare. Vi blev färdiga med den och eh, eftersom eh, den väntade bara på att jag skulle komma upp till nivå två av eh, besvärjagraden. Eh, så nu ska vi komma upp i tredje besvärjagraden och... Eh, varför står det noll av 3? Vadå noll av 3? Jag är på andra... Ah, Okej, okay, så nu fattar den. Jag lär dig fem olika elixir, tre av fem, brygg fem elixir. Okej. Okay. Uh, Randig har vi hittat tydligen. Uh, kan man leta efter grodor här? Nej, det kan man inte, men vi, vi låter henne fiska här. Kommer hon ta kvasten nu eller kommer hon springa dit? Vi får väl se. Mm. Hon gick för att det var så jättenära. Okej, okay, men uh, sen efter det så tycker jag att vi ska sälja lite saker. Oj, alla herrelösa katter det här igen. Uh, vi hittade en sån här tidskapsel så vi kan öppna den. Och Det är jättebra att vi hittar såna. Fossiler skulle vi också kunna sälja faktiskt. för att de, Det är liksom inget som eh, vi använder elixirer, hoppas jag. jag. Jag vet inte. Tänk om vi faktiskt gör det. Eh, det tror jag inte. Jag tror att vi kan sälja dem utan dåligt samvete. Vi kan i alla fall sälja den här dubletten. Jag tror inte att det är någon fara, men vi får vara lite försiktiga, för tänk om man faktiskt ska använda dem. Jag vet inte. Vi har vi fångat en ciklid. Nu ska vi fånga en till fisk. Alltså fiske, det är jättetråkigt i det här spelet tycker jag. <laughs> det är bra. Alltså, det är jättebra att kunna fiska, för det har man stor nytta av ofta. Behövde vi inte göra någonting med honom? Jo, vi skulle be honom om hjälp med en besvärjelse. Eller be honom om hjälp med elixirer menar jag. Så... Mm, Prata om elixirolyckor innan han försvinner. Stoppa! Är han på väg hem till mig? Han är på väg hem till mig! Vad roligt, han skulle komma och hälsa på mig. Eh, så då ska vi ta och snacka lite grann med honom. Eh, be om magiträning, diskutera, ge elixir, magisk duell. Jaha, hmm. vi måste vara i den magiska världen för att få, eh, få eh, liksom tips av honom. Okej, okay, jag förstår. Uh, och det kanske var det han gjorde här. Han kanske ville att jag skulle komma med till Magiska Riket. Så kan det vara. Uh, var har vi Falk? Vi vill ju faktiskt umgås lite med Falk också. Uh, vi har inte gjort så mycket med honom. Vi borstar honom och så ska vi lära känna honom lite grann, kanske uh, klappa och uh, jag vill ju liksom få upp min relation till min katt jättemycket eh, innan jag ska eh, binda honom till mig också. För då, jag vill att de ska ha en så här jättebra vänskapsrelation. Eh, och sen, eh, sen blir alltså de blir så bundna till varandra att, de, att han blir hennes bjära då. Eh, vad, vad håller ni på med? Okej, okay, så du kan småprata med honom samtidigt som du pratar med katten. Vad bra! <laughs> Okej, okay, då. Han stack, han blev trött. Oh. Babel! Babel är jättesöt! Är det inte jättedumt att ha massa katter? Jag vet inte, men jag är jätte... Alltså jag blev jättekär i Babel. Här kommer massa nya katter. Sena. Det är liksom katter som jag inte alls känner till. Men ni har ju sönder min, eh, mitt träd. Eh, som var till för min katt. Eh, inte till alla herrelösa katter. Men eh, så är det att vara kattälskare. Man vill ge alla katter en fristad. Och Man vill faktiskt också adoptera alla katter. <laughs> oh, den här var Söt. Jag vill ha Babel. Ah, ja. um, vi kan inte adoptera alla katter, i alla fall inte en. Vi behöver ha ett större hus i så fall. Aha, jag undrar vad det var som lät förut. Det är elixiret som låter så här. Vad roligt. Minerva har hört att jag bygger upp min magiska färdighet. Vill du sätta den på prov och duellera med mig på duellbacken? Nej, jag kan typ inga besvärjelser. Jag kan bara säga snälla besvärjelser, jag kan inte duellera om vem som blir renast. <laughs> eh, eh, men ska vi sticka iväg till magiska världen eller ska vi, jag vet inte vad vi ska göra. Lär dig fem olika elixir. Eh, så vi sticker till eh, magiska riket och lär oss eh, be någon om hjälp med magiska elixir. Det gör vi. Vi får väl se i nästa avsnitt hur det går och eh, vi behöver också häva den här förbannelsen som hon har så att inte folk hoppar på henne för hon får så dåligt rykte av det. Men eh, ja, hur det går med allt det får vi se i nästa avsnitt. Tack så mycket för att du har hängt med mig och ja, jag råkade försöka skicka iväg henne till Magiska Riket genom helt fel resskärm. Jag tryckte på M-tangenten för att komma till här, eh, resskärmen men så. Nu är vi på väg till Magiska Riket. Tack så mycket för att du har hängt med mig. Ha det så bra. Puss, puss! Tack, tack!